förra videon så var det bland annat frågor om poesi, vilket har inspirerat till den här videon. För trots att jag har sparat massvis med dikter på Pinterest och då Instagram, och det är inte helt ovanligt att jag rebloggar dikter på Tumblr, så har jag aldrig läst en hel diktsamling. Så jag har samlat 7 stycken poeter som jag vill läsa mer utav. Och har ni någon så här specifik diktsamling som ni vill rekommendera, så är det mer än välkommet i kommentarsfältet. Men med det sagt så kör vi igång. Här kommer 7 poeter jag vill läsa mer utav. Först ut så har jag en poet som jag då pratade om redan i min förra video. Och det är Karin Boye. Jag har läst en biografi om henne. Jag har läst Kallocain. Jag har då sparat massor av hennes dikter. Men jag har aldrig läst en hel diktsamling, och det vill jag väldigt gärna göra. Sen så har jag den finlandssvenska Edith Södergran, som jag inte har stött på alls lika mycket som till exempel Karin Boye. Men av det som jag har läst så har jag tyckt väldigt mycket om det. Landet som icke är en favorit. Men jag tror att hon är mest känd som den här dikten som går typ: du sökte en kvinna och nu är du besviken. Eller hur det nu går. Sen har jag några sådana här moderna poeter. Och den första, den äger jag faktiskt en bok av. En skönlitterär bok. Men ja, det är ju då Lang Liv. Den här boken heter Sad Girls. Och henne har jag följt i många år faktiskt. Men jag har aldrig tagit mig för att köpa hem någonting annat än en skönlitterär bok. Jag vet inte varför, jag tror det ligger någonting i att jag hellre lägger pengarna på skönlitterära böcker än diktsamlingar. För de går ju mycket fort att läsa ut, och det är typ samma priser. Men jag vill väldigt gärna ha någon diktsamling av henne, men jag vet bara inte riktigt vilken. En annan poet som jag följer via internet och har gjort det i många år nu är Nikita Gill. Om inte annat så är hennes omslag så himla fina. På tal om snygga omslag så hade jag Ophelia Wears Black och Segovia Amil på min så här vill läsa-lista på Goodreads. Vad jag har förstått så är den här svår att få tag på, eftersom hon är en så här Instagram-poet som inte är lika populär som de andra. Men av det jag har läst och sparat så har jag tyckt väldigt mycket om det. Sen har jag 2 personer som i första hand inte känner som poeter, men de kan skriva, det vet vi sen innan. Och den första, det är Tage Danielsson. Jag såg en dokumentär om honom i vintras. Och då var det väl något så här segment där han läste upp någon dikt. Och det tyckte jag mycket om och vill läsa mer. Sist ut så har jag Florence Welch, eller Welsh, som då är mer känd under artistnamnet Florence and the Machine. Vars musik jag delvis har fastnat för just texterna. I diktsamlingen Useless Magic så är det bland annat då hennes dikter och lyrik, vad jag har förstått det som. Och den är väldigt fin inuti. Så där, det var allting för den här gången. Jag hoppas ni tyckte att den här videon har varit rolig att titta på. Och tyckte du det så får ni mer än gärna låta mig veta genom att gilla, kommentera och prenumerera mega gärna. Om du inte redan har, mega tack för att du har tittat. Vi ses.